Tjena tjena, välkomna till Fire Mike, öppna paket. Ett litet paket. Men som kan dölja stora saker. Så vi får se. Vad det finns det väl på min kletiga än, jag vet inte vad. Då ska vi se. Något. Det var allt som var i den. Då får vi se. Plocka ut det här och... Oh. Guld, silver och guld och en strasssten på sidan och en stor sten. Sådär någonting. Och sen så är det en vanlig sån rum med bara strass runt omkring. Ja, det var två stycken dröm faktiskt. Men jag lägger in bilder så ni får se bättre. Så ser ni att de får mycket finare när man fick se dem i bra kvalitet. Och ja, vad säger man? Lätt 10 av 10. Helt klart. De är skitsnygga. Jag gillar dem. Men ni får ha det gott. Och sköt om er. Glöm inte bort att ni är bäst. Ha det bra så länge. Tjingeling.